Ja, jag har tänkt att jag ska organisera min målarhörna där jag sitter och målar och skulpterar och sånt där. För just nu är det så att den här lille man, han går och rotar i alla mina lådor och drar ut färg, och jag sparar ju på mycket kartonger och sånt där för att jag ska skulptera med det. Så att jag hoppas idag att jag kommer få upp hyllor som jag köpte från Ikea i helgen, så att jag kan få upp lite från golvet, så att inte han kommer åt det. Nej, för det är inte bra när det blir ännu större, då kommer du rota i allt. Men min Bader, min man, han heter Bader. Så att ni vet, Bader. Inte Bader, Bader. Men han skulle ta med skruvar från jobbet idag. Så vi får se om han får upp hyllor. Så jag återkommer. Så ska vi få se min röra. Förhoppningsvis till något bättre. Ja, här är mitt kaos. Jag har massor med saker. Och vi har haft madrassen för att inte han ska komma åt. Och där har jag fullt med kartonger och färger där bakom. Jag vet inte vad jag ska göra av med de här sprayflaskorna. Jag har ingen aning. De kan jag inte sätta upp, för där uppe är det fullt nu. Så jag har haft dem här. Jag tror att jag får fortsätta ha det, så får jag väl sätta de här lockerna på och hoppas att han inte... Men ja, det enda. Använder inte sprayen så ofta, men så han ser inte det. Tänk om man kunde måla klart den här då. Med på sidorna kvar. Då hade man kunnat få upp den också. Kunde man ha fått upp lite mera grejer. Men så här ser det ut just nu. Jag har limpstol, pärlor, lera bakom där. Min blandning med vatten och lim där. Såna här riktiga färger. Ja. Från, så här, som sprayburksfärg, fast flytande form har jag där bakom. Här har jag massa pennor. Akrylfärg. Här har jag mina gouache. Och här massa akrylfärger. Ja, så skulle jag behöva ta tag i de här lådorna. Det känns så, när man har bebis, orkar inte
Men kanske ta en låda i taget sen, men jag skulle behöva få ner dem där. Och alla de här vita färgerna, de funkar inte. Är det någon som har bra tips på såna här gelfärger? För de har ju slutat fungera. Eller om det är kulan liksom som har fastnat, jag vet inte. Men ja. Någon som har tips hur man får igång dem? Jag har tittat på nätet, googlat, men alla tips, det fungerar inte. De liksom, det är så här onödigt. Så här många vita gel och ingen av dem fungerar. Här fick jag av min dotter. Kan man sätta ett foto här som hon har gjort på träslöjden. Den här har torkat. Ska vi måla den. Det kommer upp en video om det. Ja. Ska vi ta tag i alla kartonger. Jag sparar ju kartonger så jag kan göra hus och grejer. Ja. Man kan göra lådor och sånt. Det här har jag påbörjat en stall. Men jag liksom tröttnade när jag såg att hon stoppade dit. Hästarna var ju för stora. Men allt det här är liksom kartong. Så här är taket. Men det, jag vill göra mera hus. Liksom, träna på att göra hus. Därför sparar jag kartonger. Men annars leksaker. Men nu ska vi få bort de här kartongerna. Så här långt har jag kommit. Nu, ja. Jag blockerar in där med kartonger och sånt. Det här är min kartonghörna. Ja, de där är egentligen tomma nu, men ja, jag vet faktiskt inte vad jag ska göra. Ska jag bara plocka bort de här? De här vill man ju ha kvar, för det målar jag. Så, ja. Torka där. Där kan jag sätta in där. Så då ska jag bara torka. Annars alla färger och sånt. Sen lägger jag upp alla såna här farliga knivar och sånt. Lägger jag upp där då. Ja. Det är bara att torka och rensa lådor så jag får ner det där. Med de där vita pennorna, jag vet inte vad jag ska göra dem. Oj, oj. Nu vaknar bebis också. Dags att gå upp till honom.